jävla predikare. Mm. Superenkelt. Mm. Jag var det, jag var narkoman, dragare, jag var på droger, mötte Jesus, blev frälst. Mm. Och 10 vittnesbörd och så folk blir frälsta. Och det är fantastiskt. Mm. Det är riktigt. Finns en kraft, evangelisten sa du. Ja. Jag tänker på Samarien, va? Mm. När Filipp, vi har en evangelist i Nya testamentet, det är Filippus. Mm. När han kom till Samarien så blev det stor glädje i staden. Mm. Tecken, under började ske, yes. Och människor blir frälsta. Trollkarlarna började komma till tro. Det finns någonting, evangelisten känns, han bär med sig. Mm. Han bär med sig väckelse. Och utan evangelister så blir det ingen väckelse. De måste komma, de måste resas upp. Förstår du? Amen. Jag ställer mig upp snart. Ja, måste, vi kan stå här för en halv timme kvar. Stå yes. upp. Ja. Yes. Alltså, jag är så glad för att jag tänker på det. Att Gud faktiskt ska göra det här. Och jag fröjdas över när jag möter det. Yes. Jag själv var kristen i 50 år snart. Mm. Och jag har ju vuxit upp med evangelister i Sverige. Vi hade ju ett tag i Sverige verkligen duktiga evangelister. Missionsförbundet var speciellt duktiga. Just det. Bertil Paulsson, Jan Hedlund, just det. Star Jan Eriksson, riksevangelist, de anställde, var väldigt duktiga missionärer, de anställde evangelister som åkte runt i församlingar, hade kampanjer, evangelistiska möten. Hultby till exempel, som fortfarande lever. Och ett antal fina evangelister. Pingströrelsen hade samma, EFK, eller Helgelseförbundet hade också starka evangelister, Jörn Davidsson, Stig Svensson. Och jag fick själv resa med en del av de här och se detta. Just det. Och jag blev väldigt rörd av de människorna. Mm. I Augustavsen, han var inte kanske inte evangelist, men hans gåva att be för de sjuka. Va? Just det. När han kom och han gick in i städer, va, som var djupt ateistiska. Mm. Mm. Hade kraftiga debatter med Kotta Dahlqvist och en Berggren, va? Om Gud. Och så bröt han igenom i Värnamo, Jönköping, Eskilstuna, Norrköping. Idag, titta på de städerna, stora pingstförsamlingar. Ja. Värnamo, Norrköping, Eskilstuna och Jönköping. Det var han som bröt igenom det. Fantastiskt. Wow. Och vet du vad han var? Han var specialist, eller vad ska jag säga, specialist, men han hade det här med att be för sjuka. Han har gjort en avhandling om honom nu, om alla hans under han fick vara med om. Okay. Vet du vad jag hade förmånen? Nähä. När jag var 14 år kom han till min lilla by på 34 personer i Mossar utanför Gislaved. Och jag fick träffa honom. Mm. Han bad för mig och jag kände att jag fick någonting av honom. Mm. Och sen när jag kom till nästa stad, han sa, ja, jag just har varit här och sagt att du skulle komma och ska ta hand om den unge pojken. Men det var en fantastisk gåva. Yes. Fantastisk gåva. Halleluja. Ja. Så tänker på en annan som jag också tror, som jag skulle egentligen göra ett tv-program. Vi skulle göra ett tv-program när jag åka dit. Några stycken och åker till Värmland. Mm. Till Bolsjös. Ja, men Bolsjös, halleluja. Tänk om vi kan åka till Bolsjös, till Bolsjös museet. Mm. Det är grymt. Jag har varit där. Du har varit där? Jag har varit där. I den lilla missionshuset. Det är fantastiskt. Jag bara tänker på det, vet du. När SJ kommer sina passagerare till Skåre, som stan heter då. Just. Eller staden, det är en stor by. Mm. Ja. Så sa de alltid, Skåre, nästa Bolsjös. Tåget körde 400 meter till.